Jag heter Mikael Dugge Engström och jag är bryggmästare på Dugges Ale och Porterbryggeri. När jag var maskinelev på en båt när jag var till sjöss så tog mina arbetskamrater i land mig på en pub i Dover och där skulle vi testa ett svart öl som heter Guinness. Och det var väl den första starka ölupplevelsen som jag hade. Att vara en bryggmästare innebär ju att man leder arbetet med att brygga öl och man är, skulle jag säga, konstnärlig ledare för det arbetet. Jag drivs av den kreativa sidan. Idén som man har i huvudet från början, att förverkliga det till någonting som man häller upp i ett glas och dricker, det driver mig väldigt mycket. Någonting annat som driver mig, det är teamworket som vi har nu för tiden i det här bryggeriet. Det är ju inte jag som gör alla ölen, utan vi är ju Team Dugges kan man säga, där alla är väldigt passionerade och har väldigt mycket åsikter om hur ölen ska smaka och hur vi ska få fram smakerna. Jag kom på idén med Dugges bryggeri 2002 och jag har aldrig tidigare sysslat med öl mer än att ha druckit det. Jag träffade en engelsman som jag skulle ta ut på middag och vi började prata om öl och jag sa att i Sverige har vi inga småbryggerier, men det har vi i England, sa han. Hur gör man egentligen öl och vad behöver man för utrustning och får man starta bryggerier i Sverige? Så jag gick hem den kvällen och tänkte, det här ska jag ta reda på. Och det gjorde jag. Och sen efter några år när jag hade läst några hyllmeter med böcker och köpt på med några rostfria tankar och så vidare, så fick jag tag på en lokal och så körde jag igång och bryggde min första batch 2005 i april. Om jag smakar av en öl i bryggeriet som en test på vad vi har åstadkommit så smakar jag på ett sätt. Men om jag dricker ölen till maten eller om jag dricker en öl för att släcka törsten så dricker jag det på ett annat sätt. Men man blir ju alltid lite yrkesskadad så att den där provsmakaren den finns alltid med en. Man analyserar smakerna väldigt mycket och försöker hitta, sätta namn på de olika smakerna. Och det är någonting som kommer med åren. Min bästa öl, det är nog ändå den som släcker törsten efter hårt arbete en varm sommardag. Eller den som jag har på diskbänken medan jag lagar mat.